har säkert de flesta av er sett en statistik som menar på att världen blir i allt högre grad urbaniserad. Så att mänsklighetens framtid är en urban framtid. Och det här är både sant och en sanning med modifikation. Därför att precis som allt annat så beror ju det på hur man definierar stad eller urbant. Och eftersom framtiden är öppen, den finns inte. Den är ständigt vardande. Konsekvensen av alla våra mikrohandlingar eller politiska beslut, eller avsaknandet av handlingar och politiska beslut, så kan vi välja att påverka den här framtiden. Vi kan alltså välja att göra den mer eller mindre urban, och vi kan också påverka vilken slags urban framtid vi kommer att få. Så den första delen av det här seminariet så ska vi ägna åt visionerna. Min första tanke var att vi skulle börja i trenderna. Men jag tänker att jag var allra mest nyfiken på visionerna. Och jag tänker att det är i relation till visionerna som trenderna blir viktiga att fundera på. Jag har bett panelen att göra en liten framtidsspaning. Både med fokus på visioner, alltså vad vill de ska hända i staden. Och med fokus på trender, var är vi på väg idag? Och är vi på väg åt rätt håll? Och om inte, vad kan vi göra åt saken? Och jag skulle vilja be dig, Veronica, att inleda. Jag ska se. Ja, hej! jag har ju blivit ombedd att prata om ett av mina favoritämnen, då, bostadsfrågan. Vi erfar ju nu en period av svår bostadsbrist i Sverige. Boverket rapporterar bostadsbrist i 255 av Sveriges 290 kommuner. Det här har vi försökt åtgärda genom att bygga väldigt, väldigt många bostäder. Vi har inte byggt så här många bostäder i Sverige sedan miljonprogrammet. Men i våras nu så annonserade marknaden att man bromsar in byggtakten. Och det gör man ju för att marknadssegmentet som man har byggt för är mättat. Vi brukar säga i Sverige att vi har en bostadspolitik som främjar en generell, som bygger på den generella välfärdsmodellen. Det vill säga, i Sverige bygger vi för alla. Vi alla ska kunna bo vart som helst. Vi ska ha en stor valmöjlighet. Och marknaden ska tillhandahålla bostäder så att alla har en adekvat bostad. Men nu märker vi att marknaden har tillhandahållit bostäder för de som har en relativt tjock plånbok. Jag har suttit på otaliga seminarier både här och i Almedalen de här dagarna och hört på olika ekonomers uträkningar om hur mycket pengar man måste tjäna för att kunna köpa eller bo någonstans i Stockholm idag. 48 000 kronor bör man ha i inkomst för att ha råd att köpa en bostadsrätt på ett rum och kök i nyproduktion. Marknaden har signalerat till oss genom inbromsningen att de varken kan eller vill ta ansvar för bostadsförsörjningen för de som inte har råd att konkurrera med hög inkomst på det utbud som marknaden nu vill tillhandahålla. Och då står vi inför ett problem. För det är fortfarande så att unga, nyanlända och människor med relativt låg men också medelinkomst inte har råd att bo i nyproduktion i Sverige idag. Men vi behöver också bli mer kreativa. Yes. Vad har vi byggt för någonting då? Det som vi har byggt för de som har mycket pengar. Ja, men vi har byggt samma sak som vi gjorde när vi byggde på 50-talet. Vi bygger för en kärnfamilj. Mm. Eller hur? Vi bygger för att man ska bo två vuxna, en till två barn. Det är hela byggnormen i Sverige är skapad efter det. Trots att vi idag är det landet där flest bor ensamma. Singelhushållen dominerar. Vi har också många varannan veckas familjer. Vi vet att äldre sitter ensamma i hög utsträckning i sina bostäder. Det förkortar deras liv. Det påverkar deras hälsa. Det kostar samhället pengar. Vi vet också att många unga inte vill låsa sin ekonomi i bostadskostnader. Och de gärna skulle vilja dela med andra och bo mer kollektivt. Och det är de faktiskt inte ensamma om. Det är många varannan veckas familjer som tycker det skulle vara jätteschysst att ha en mindre privat del och kunna dela
gästlägenheter och sociala ytor med andra. Och därmed också kanske kunna släppa lite pengar som är låsta i bostadskostnader för att göra andra saker. Marknaden tillhandahåller inte bostäder för den livsstil som faktiskt människor lever idag. Och då en fråga är så här, ska vi låta marknaden diktera hur vi ska leva i framtiden? Det verkar ganska dumt. Oftast är det så att marknaden anpassar sig efter våra behov. I alla fall är det vi vill tro. Mm. De skapar våra behov och nu påverkar de också hur vi bor. Och hur vi bor är en fundamental förutsättning för hur vi organiserar oss i våra liv. Så jag skulle vilja se mer innovation kring boendeformer. Och då menar jag inte bara upplåtelseformer. Jag menar inte att vi behöver ha mer byggemenskaper eller hyresrätt, bostadsrätt, äganderätt. Jag vill se innehållet i bostäderna anpassas efter de livsstilar som människor faktiskt lever. De bostäder vi producerar idag ska ju, om vi tänker att vi bygger hållbart, vilket vi ser att bostadsmarknaden inte heller har varit särskilt duktig på. Jag läste en jättespännande bok som jag kan rekommendera alla, som heter The Living Complex av en professor i Harvard som heter Nicholas Mack. Han är numera min bokstavliga husgud. Han sa, vi har en situation på bostadsmarknaden globalt nu när bostäderna har en hållbarhet som tidigare motsvarade bilens. Där fasadmaterial möglar, trillar av efter bara 10-15 år, vilket är avskrivningstiden för bostadsbolagens ansvar för bostadsrätter till exempel. Det finns rätt mycket att ta tag i, helt enkelt. Ja, jag tror att vi behöver när det gäller samhällsplanering, och det självklart kopplar ju det då till både transporter, mobilitet, till bostäder, att ha en tydligare riktning. Och en tydlig riktning, då menar jag att alltså vi är väldigt duktiga på att slänga oss med begrepp. Vi slänger oss med begrepp och hållbarhet och kvalitet och allt det. Men vad består detta av? Och likaså när vi pratar, ja, ytterligare begrepp, det är ju så här urbanitet. Det urbana, urbanisering. Allt det här som är så självklart när människor pratar om det. Men vad består det av? Och vi måste också våga att när vi pratar om stad så måste vi också prata om land. Och vi måste också utgå från Sverige, där vi är och agerar och är verksamma. Och det jag vill mena att vi måste se visionärt en stad, en urbanitet som är mer än bara central business district eller innerstad. Utan vi måste se en liksom överbryggande av skalor och även tillåta den lilla skalan, den nya skalan, om det är så, addera påbyggnader, tillbyggnader och det fristående, det stora och ambitiösa. Så här måste vi våga definiera det, och det tror jag kan vara en riktningsgivare för hur vi planerar våra framtida städer. Ja, och sen att inte prata förtätning. Ja, oj. Du vet vad man säger om att säga inte. Vad ska vi tänka istället då? Vad ska vi säga istället? Vi ska säga, från en klok planerare i Umeå fick jag höra. Hörru du, säg inte förtätning. Prata om stadsdelskomplettering. Och det är långt och det är lite så. Men det man gör då, förtätning, det känns som bara att man placerar någonting för. Men stadsdelskomplettering, det ska tillföra någonting. Det skapar en reflektion över geografin. Och över stadsdelen. Mm. Och att börja fundera, vad kan vi addera mer? Apropå det här med kvalitet. Mm. Om jag ska börja på vad jag ser behöver hända, så är det ju mycket som ni redan har pratat om. Från bostadsperspektivet och från byggprocessen. Så vill jag ändå börja i änden att jag tror att vad vi behöver göra det är att bygga tillit. Vi behöver jobba mycket mer med att skapa tillit mellan människor och tillit till de institutioner som vi har i våra samhällen. För det här har byggt vårt fina välfärdssamhälle i Sverige en gång i tiden. När vi en gång i tiden
enades runt historien folkhemmet och det var handslag mellan olika parter. Ja, men då skapar vi en framtidstro och framtidshopp. Och idag så tycker jag snarare att vi har den här, det rädsla och ängslan som driver oss iväg till annat. Men vad är det som skaver? Vad är det för hinder vi har som vi stöter på i våra strukturella hinder, systemhinder? Och då är det här mänskliga. Det är ju hur vi samverkar. Mm. Det är ju hur, vilken kultur har vi i våra organisationer. Vad är det? En kultur styr ju oerhört mycket. Mm. Och ofta är vi väldigt omedvetna om. Och där har du det här med språk, vilka begrepp man använder, vad skapar man för någonting. Så tillbaka till det här med tillit igen. Redan där börjar det ju. Om jag känner mig trygg och tillfreds, som du till exempel här nu, skapar en fin atmosfär mellan oss som pratar. Ja, men då vågar jag sitta och säga de här sakerna. Om jag hade någon annan som på något sätt hade en, jag kände liksom en lite underläge. Då kanske jag inte alls vågar prata om de här sakerna. Och det här kommer ju alltid, alltså vi är ju människor. Det här, och jag skulle säga att det vi behöver jobba mycket, mycket mer med, det är att få in de humanistiska perspektivet, de kunskap som vi faktiskt har från humaniora och samhällsvetenskap. Och låta det kanske ta lite mer överhanden över våra tekniska och naturvetenskapliga kunskap. Vi behöver komplettera. Mm. Då ska jag prata om min vision här för framtiden som handlar om aktiv mobilitet. Och jag tog faktiskt en liten snodde. Man ska ju liksom ta från de bästa. Och när det gäller aktiv mobilitet så heter testbädden Nederländerna. Och i Utrecht så har de en vision om att på resor upp till 15 kilometer så ska cykeln vara dominerande. Att cykeln ska dominera där. Och så är det inte idag. Men den skulle jag vilja ha som vision. Att städernas resor som där resorna upp till 15 kilometer, det domineras av cykel. Och de som är under kanske 2 kilometer domineras av fotgängare, gångresor. Och varför kan man fråga sig, finns det något egenvärde att vi ska cykla och gå? Ja, det finns faktiskt det. Att vi behöver hälsa, vi behöver fysisk aktivitet. Och det har faktiskt blivit en bristvara för oss. Om vi ska bo trängre så kommer vi inte få lika mycket plats. Så det gäller att använda den plats som finns på ett effektivt sätt. Men kan man tänka sig att ja, men vi kan cykla på ett gym och sådär. Vi kan träna på ett gym och det är många som gör det. Säkert de flesta här tränar på gym eller har ett gymkort. Men de som inte är här, den stora majoriteten, tränar faktiskt inte på gym. När man pratar med sina nära och kära och de känner på Facebook så kanske de berättar om sina gymupplevelser och att de tränar. Det ingår i liksom att vara människa, modern människa, att träna, att ta hand om sin kropp. Men de flesta gör inte det när man tittar på statistiken. Ställer man frågan i enkäter, jag tränar och är väldigt aktiv. Men när man hänger på en mätare på folk, då är det inte mycket fysisk aktivitet kvar. Så att, vi behöver hjälpa till. Vi behöver ha ytor för fysisk aktivitet. Det är jätteviktigt. Och därför måste vi börja göra en tankevända och se staden som de här transportrummen ska vi se som en idrottsplats för fysisk aktivitet, aktiv mobilitet. Och det ska fungera för både barn, äldre, medelålders. Alla ska kunna tillgodose sin behov av fysisk aktivitet i på de här rummen. Och ett viktigt sätt att få fysisk aktivitet, det är det här vanemässiga. Att man förflyttar sig till affären, till skolan eller till arbetsplatsen. Skulle vi ha den här visionen om den här staden med där cykeln dominerade upp till 15 kilometer så skulle vi också tränga ut en del bilresor. Vilket skulle göra staden till ett mycket trevligare rum. Vi skulle slippa en del avgaser, vi skulle slippa en del buller, en del barriäreffekter. Och vi skulle också slippa människor som var inburade i plåtlådor. Att det är lättare att kommunicera med en medmänniska som sitter så här nära. Att det är lättare, man kan ju skrika och leva stadens liv tillsammans med en som kan kommunicera tillbaka, som kan lyssna. Men den som sitter i ett plåtrum kan inte höra och inte riktigt, kan man inte prata med. Så det är viktigt också för att få en levande stad, att de här mötena som staden behöver och som är kanske stadens livsluft. Men för att få det här så behöver vi göra väldigt mycket. Och bara att börja tänka på
på gatan, den allmänna ytorna som ytor för fysisk aktivitet, inte för, mm. för bilen, är väl det viktigaste i den här visionen för att den ska bli av. Mm. Bra, tack Erik. Den som är satt i plåtlåda är inte fri. Ja. Kan man sammanfatta det hela? Ja. Kort kan jag tycka så här, att vi i Sverige är så jätteduktiga på att prata om de här frågorna. Jag tror vi är världsledande att prata om social hållbarhet, hållbarhetsfrågor överhuvudtaget. Vi är väl medvetna om hur utspritt vi bor och lever. Vi ställer ganska höga krav på att alla ska med. Men vi har också höga förhoppningar på vad digitaliseringen kan göra för oss i framtiden. Det jag skulle vilja lämna det här rummet med, det är det faktum att vi har väldigt svårt att styra om den här skutan. Vi bygger bostäder och städer som vi alltid har gjort. Vi löser våra mobilitetsproblem som vi alltid har gjort. Vi behöver en systemförändring, så behöver vi också en kovändning i mycket. Och då, om vi då säger att det finns mycket rädsla i samhället, så behöver vi ju modiga, visionära människor inom forskning, inom politik, inom marknaden och också på individnivå. Man behöver ta modiga beslut på vad man konsumerar, hur man konsumerar. Och man behöver ta modiga beslut kring att välja ett transportmedel som gynnar inte bara ens egen framkomlighet utan också med hänsyn till andras framkomlighet. Med det önskar jag er en trevlig sommar och fortsatt härlig Almedalsvistelse. Tack så mycket för att jag fick komma hit. Tack Veronica. Investeringar i vårt samhälle, det är vägar och broar och maskiner och tunga stora saker, medan människor är kostnader. Det brukar projektledaren från Borås innovationsplattform alltid säga. Och hon kan också sitta här och rabbla, det kostar och kostar och kostar och så mycket kostar det, och vi har en budget varje år. Och varje år i kommunen så fördelar vi, ja, så mycket går till kriminalvården och så mycket går till den här särskolan för att vi måste klara av de här som inte har slutat skola. Så nu tog du exemplet med miljön och mängder av fakta som vi borde plocka upp och få med i våra ekonomiska system som också kopplar till de sociala värdena. Eftersom vi vet att grönytor och vatten och vi har lösningar kring dagvattenlösningar som också bidrar väldigt väl till vårt välbefinnande och trygga platser och skapa kanske den här sammanhangen som vi behöver. Men de siffrorna har vi inte i våra kalkyler. Om man ska tänka på förtätning så kan jag bara en liten spaning. Det är ju att vi behöver också värden för barns lek till exempel. Att gröna ytor, att förtäta vi mer så kommer det bli mindre allmänna ytor att dela på för fysisk aktivitet, lek och annat, mötesplatser. Så det måste vi också ha med som ett viktigt värde. Nu domineras det av bilen då, i de täta områdena. Så att, som en lösning. Nej, men så här, att myndigheterna kanske har en annan långsiktighet i sitt arbete. Och då blir det också deras uppgift, kan jag tycka, att förankra. Att koppla samman skalorna, eller nivåerna egentligen. Där det finns många goda initiativ. Där det finns koppling till såväl kommuner som till ideella NGOs inom hållbar stadsutveckling eller samhällsplanering. Och att lyfta upp det, för där finns kunskapen och verkligheten också. Så myndigheten borde ha en utökad uppgift att kanalisera detta. Då handlar det om att vi måste se staden som en idrottsplats. Vi måste se det som en plats för fysisk aktivitet, vardaglig fysisk aktivitet. Det är jätteviktigt, för vi får det inte från de riktiga idrottsplatserna, vi får det inte från gymmen, utan för att alla ska få del av det, oavsett vilken samhällsklass man tillhör, vilken ålder man har, så måste gatan fylla det utrymmet. Och det gäller förstås i städerna då, toppen, eftersom det handlar om det. Tack så mycket. Anna-Karin? Ja, men mitt medskick härifrån är väl att ni alla går hem och funderar lite på vad är det för kultur vi har i vår organisation. Vad är det för språk vi använder? Vad styr det? Hur styr det oss? Skulle jag tänka annorlunda? Finns det andra ord som är samma sak fast andra organisationer använder? Hur fungerar samverkan då när vi kanske har styrs av olika logiker? Ta med er det och börja utforska i alla era egna organisationer och era
blir mer medvetna om att det är detta som alltid ligger under. Tack. Och det jag skulle vilja säga det är att när vi i projekten värderar att vi värderar inte bara utifrån den smala geografin utan också tar greppet utanför. Det vi gör här utefter liksom en hållbarhetsprincip, vad händer då regionalt? Vad händer nationellt? Hur det kopplar samman skalorna? Att tillåta sig, det är tvärvetenskap, det är inkluderande utifrån fler perspektiv. Ofta kan man hitta fler värden också som är nyttiga när man tittar på samhällsplanering. Toppen, tack! Och det får bli sista ordet här idag. Leta efter fler värden. Våga titta på den egna organisationen. Fundera själv, vad är du rädd för beslut eller steg som du kanske innerst inne vet att du kanske borde ta eller något du borde protestera mot. Och se hela stan som en lekplats, tänker jag. Men det beror ju på vad man har för inställning till träning såklart. Så tack så jättemycket panelen